Landslagets styrelsetränare ishockey, Josefin Arvidsson. Mycket har du varit på isen tidigare? Inte många gånger. Sista gången var väl i gymnasiet sådär 20 år sedan. Hur känns det då? Ja, det gör ont i fötterna. Jag lånar sonens skridskor. Ja. De är väldigt mjuka. Du ska få se när jag åker iväg sen. Ja. Så det gör riktigt ont, men det är bara härda ut. Ja, det är kul att du är här. Tack så mycket. Träna på oss. Tack då. Till Bergman. Hur känns det? Ont! Ja. Ont i fötterna. Efter 3 minuter, ja. Fy helvete. Ja. Det är roligt. Ja. Det är det nog. Inte imorgon kanske. Men... Sista spelaren var med play för 2 år sedan. Ja. Men, ja. Jag har ett år fick spela sista året. Ja. Så det kommer kännas. Ja, jag tycker. Hur många? Det var 20 batteri, pappa. Du kan inte filma.